Nu har vi någon som ska spela på turkronan. Hallå, hallå! Ja, tjena, hej, vad heter du? Gunnel Ronsle. Välkommen Gunnel, var ringer du ifrån? Jag ringer från Älgarås. Älgarås? Ja, vet du var det ligger? Ja, men du, jag undrar om inte jag har varit där och plockat jordgubbar. Ja. Kan det stämma? Ja, det kan stämma. Ja. För att du har ju bott i Laxå. Jajamän. Jajamän. Ja, ja. Alltså, och sen får vi körkort. Ja. Vi tog körkort där, jag och min man. Jaha. 64. Ja, ser du. Då bodde inte jag i Laxå, för då var jag nästan inte född. Nej. Gunnel, vad härligt. Du? Ja, fan vad roligt det här. Laxå, du är min idol. Och så får jag prata med dig också. Och så ska du få välja en siffra. 1, 2, 5 eller 9. Och ha chans att vinna en kvarts miljon, Gunnel. Ja. Eftersom det är den 50 idag så tar jag nummer 5. Ja, nummer 5. Ja. Det kan bara säga, Gunnel. Det är faktiskt min tur siffra. Femman, bakom femman hittar vi då. Åh, vad vi håller tummarna för dig. Kom igen. Ah, 50 000 kronor! Va? Ja, 50 000 skickar jag till dig. Ja, men du har inte öppnat den där. Ja. Jo, jag har öppnat. 50 000. Nej, men. Ja. Och vad bra. Ja, tack Gunnel för att du ringde. Vad trevligt att prata med dig. Ja, du. Ja. Det var jätteroligt att prata med dig också. Du, kan du hälsa alla i Älgarås? Alla i Älgarås? Nej, alla. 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 Alla i Älgarås. Och det är synd att min gubbe ligger i hammock och nu sover och han vet inte någon. Skit i gubben du, Gunnel. Grattis och hej då!